Tjena som helst, det är Zack här och idag så är vi tillbaka till Aced SMP. Tja. Yes boys. Så, vänta förlåt. Så. Det vi ska göra idag, det är att vi ska hugga ner berg här och det här och ta bort huset. För jag och Danne har nämligen gjort en liten, vi satt i någon timme och sånt där och gjorde egna hus på en creative server. Och så räknade jag ut exakt hur mycket box och sånt vi behöver. Fast det vi ska börja med, det är att bara ta bort hela berget så vi kan bygga husen här. Så hade jag tänkt göra ett så här nytt distrikt som heter typ så här stora husdistrikt, jag vet inte fan, nej, men det är typ bara stora jävla hus och sånt där för var. Inga små skrutta hus. Som typ kommer vara här i staden, så ja. Så alla ni som vill bygga skruttehus här, chas. Och by the way, nu ifall ni vill komma in på servern så kan ni bara gå in på hemsidan i description. Så ja. Och ansöka. Ja. Jag vet inte, ska vi gå igenom reglerna nu eller ska vi låta dem bara, nej, jag vet inte. I alla fall för er som har en YouTube-kanal och sånt där, ni kan gå och ansöka till servern, så ja. Good luck. Så vi hade tänkt typ så här i det här avsnittet, så vi tillägnar det här avsnittet till att bara hugga ner berg och skit. Och sen då i nästa avsnitt så kommer vi vara klara, för vi kommer arbeta offline, eller så här, inte offline men när ni inte kollar, vi kommer off-cam. Arbeta off-cam, ja. Så inte ni får sitta i typ 4 episoder och kolla när vi sitter och typ håller på att ta bort det här skiten. Sen då, så i nästa avsnitt tänkte jag typ sitta och skaffa blocksen som vi behöver för att bygga husen. Och så förhoppningsvis då så gör vi då off-cam igen, sitter och skaffar massa blocks. Och så då om 2 episoder så ska vi börja bygga husen. Mm. Så det är nice, kommer nog ta några timmar bara att göra allt. Särskilt skaffa blocksen, det kommer fan ta flera timmar, helvete alltså. Vi kommer Clay. Alltså, just båda vi har byggt med clay, såhär bricks. Ja. Så det kommer ta liksom flera år. By the way, ifall du behöver stone så kanske du borde hugga hem silk touch. Nej men kolla den här kistan, och jag har silk touch. Ja, du menar att du har gått och tagit all jävla stone. Ja, fast vi kommer. Ja, jag tar sånt här. Men nej, du får inte sno det där. Men det är ju mitt. Det är mitt också! Sådär. Kommer inte ihåg när vi gick ner under till det här stället och högg tillsammans? Jo, men det finns jävligt mycket kvar. Det där är bara typ 1000-del. Ja. Så det ska vara ett block ner, för då ska vi plantera dirt. Dirt. Och det här kommer ta evigheter. Ja. Vi skulle ha haft haste. Ey man, ska vi sprida upp eller? Ja, vi sprida upp här. Jo, vi sprida. Det är tråkigt, vi har typ inget att prata om så vi kan speeda. Ska vi speeda på? Ja. Vi speeda på. Ja. Vi speeda på. Speeda på nu? Jag vet inte, speeda på. Ja, det gör det. Nej, kanske bara är 1,5 gånger snabbare, så man hör fortfarande vad du säger. Det är bara... Man hör ju inte så. Det känns som att det är Zack här, eller vänta, varför gör jag intros för? Det här är bara ni typ, eller ja, vi är tillbaka i alla fall. Vi har byggt massa på saken där borta, men jag vill bara göra lite video om det här. Det här är en annan snubbe som är inne på servern. Han heter Vissi Uri. Så vi släppte in han för någon vecka sedan. Han har fått kört lite här på staden och sånt där. Bygger sitt hus här med sin kompis. Som heter typ Darkness eller sånt där.
Så vi har alltid suspektat han för att ha lite x-ray. Alltså vi har aldrig haft bevis mot det. Vi har aldrig sagt bara, nej men tänk ju fan bara lite lack och sånt där. För liksom, här det hade jag smine. Vet inte, för vi går under marken här. Kanske hittar någon smine. Mine. Här borta, ser ni. Rakt neråt här och sen bara rakt framåt, hitta dias och sånt där. Sen här, rakt hit, strakt och sen bara upp dit åt sidan och sen bara igen. Och så, oj, helt rakt åt höger sen någon anledning. Puff, uff, hit bort, oj, hit bort. Så ja. Och då, så vi är alltid undrat liksom bara, hur fan ska vi veta ifall han har x-ray? Så vi laddade ner anti-x-ray hack, eller anti-x-ray plugin. Och så såg vi att han hackade, fast vi tänkte, okej, okay, lite mer bevis då. Och så, kolla på bilden nu. På Skype, i ett samtal jag är med i, skickar en x-ray texture pack till hans kompis som är inne i den här servern. Jävla sämst man får vara alltså. Fy fan alltså. Så nu tänkte vi gå och banna han lite här nu. Så ja. Och ifall ni undrar varför jag gav han en bed, varför vi skulle testa glitch, fast det funkade inte. Och med glitch menar jag att man skulle komma utanför. Vi får en border 500 blocks åt varje håll, så är en border som en nybörjare inte kan gå ut för. Så är det nybörjar stan. Om de blir accepterade så får de spela ranken och då kan de gå utanför och skit. Så ja, och han är nybörjare. Han är nybörjare ranken. Skicka fucking x-ray texture pack i gruppchat. Ah, ja, men så nu ska jag gå och banna han. Ska vi Danne med Skype här, säg hej. Hej. Okej, använd inte. Vänta, nej, först ska jag gå in i deras Skype-samtal och säga bara tjena, vad händer? Ja. Gör det. Okej. Vi hörs Danne. Okej. Tjena, vad händer? Hallå, inte så mycket. Var ditt samtal färdigt eller över? Ja, typ. Danne skulle gå och göra någon skit. BRB, så tänkte jag kan gå och göra det här lite. Vad är ni då? Jag håller på med mitt hus. Hallå. Nice. Hur ser det ut? Just nu så tycker jag själv att det är rätt bra. Det är rätt bra. Kan komma och kolla om det. Ja, just det. Jag orkar inte sitta i 7 minuter tyvärr i Minecraft. Och så kommer jag på att du kan inte TP. Nej. Men det är ju faktiskt rätt snyggt. Så jag äntligen hittat dia idag också nu när jag var minad. 4 stycken, perfekt för på boots. Fick ju såhär Death Strider bok förut. Jaha, okej. Så det är nice. Ja, okej. Okay. Nice. Very nice. Yes. Vem är min kompis då? Han skulle iväg och äta någonting. Eller typ passa lilla serien eller sånt här. Ja, okej. Trevligt. Yes. Just you and me. Yes. Yeah. I can't climb this fucking... Va? Nej, men jag har någon jävla typ dirt skit i huset nu för att jag håller på att arbeta på främre taket. För att jag ska ha lite så här, vad heter det? Gammeldags. Ja, okej. Så jag behöver ha det, ja, basically så. Ja. Så att jag, ja, så jag håller på att förstöra typ framsidan av taket. Så att det ska typ matcha in bättre. Ja, okej, nice. Precis. Jag vet hur det känns, jag satt typ i någon timme igår och satt och jobbade på ett hus. Ja, men det är ändå lite roligt så här när man... Väldigt när man klar. Blir färdig med det liksom, precis. Ja. Och man blir så här riktigt nöjd. Ja. Så då ska framsidan göras. Alltså jag tror jag behöver glas där. Oh, massa järn. Trevligt. Drowna. Är du inne på servern? Ja, jag är inne på konsolen. Jag såg att han drowna. Fy fan. Vi håller på att fixa lite så här settings och sånt till Pex. Aj. Fy fan alltså. Oh. Aj. Vad fan är han tillbaks? Jag vet inte, 20 minuter sen, för typ 10 minuter sen.
Ja, jag går och kollar på Danne, för han skulle tydligen gå. Men tydligen är så här. Vänta då. Ska jag kolla en sak. Nu blir det. Vad sa de? Vad sa de? Han bara, jag sitter och bygger mitt hus. Ja, nice, nice. Jag hittade 4 dia sen, så perfekt för så här, för boots. 24? Nej, med 4. Så, här, så perfekt för boots. Jag fick så här Death Strider enchantments i typ någonting förut. Och bla, min kompis skulle gå och äta. Och... jag tror han fattar vad typ, han gjorde för misstag. Han hade failat med huset här också. Eller han kanske vad sa han eller va? Nej, men han typ bara äkte det helt normal. Ska vi kolla ifall typ han tagit bort meddelandet? Nej. Det är kvar här i fack. Jag måste ta screenshot innan han tog bort det. Sen har vi screenshot. Sorgligt. Alltså det var skruttigt. Vill du banna dem? Jag känner mig dålig när jag bannar han. När jag precis pratade med han. Eller det står inte vem som bannar han va? Nej, det gör det inte. Det står ban by en officer. Vi har slash ban viso. We have detected X-ray movement. X-ray movement. Eller ska vi skriva på svenska? Therefore you will be banned. Nej, för annars tror jag att det inte är in. Therefore you're banned. We have detected for a lifetime. X-ray movement outsider. Nej, en skålar, så. Så, ban, visar då. We have detected X-ray movement and therefore your ban your account being suspended from the server. Server. Det är suspended, det får jag bara fly från mitt... från det plats. Ja, men skri något. Banned from this server. Ska jag trycka på enter? Ja.